Nu ska vi pröva en ny pipa idag som det är en bourbonpipa under utveckling, så vi får se om det funkar. Min pappa, han har prövat nu 2 dagar och det har gått bra för han, så nu är det upp till oss att pröva den. Den är jäkligt liten här för att vara nu. Vi märkte den på 150 meter och då sa jag till Victor att det är någonting på gång. Så fångade den tidigt på bild. Kom fint in. Men inte så imponerad ändå. Men det är ju en unge. Sen. Men han var ju intresserad ändå. Men sen var det någonting annat på vägen som man säger han dyker så länge. Men sen försvann den en stund för oss. Tänkte nu, vad ska det nu göra? Men det tog inte så lång tid. Jag lockade lite grann och några serier. Sen så kom den ut igen. Kom på ett hyfsat håll. Så även jag kunde träffa.